Hallå på er! Nu är det dags för ett relativt stort rättsområde som heter fastighetsrätt. Det är stort och viktigt på det sättet att det är kanske för oss som privatpersoner, men också faktiskt för företagare ofta, en av de större investeringarna man gör när man köper fastigheter. Och i den här lektionen så ska vi få lära oss lite mer då om regleringen kring det här med fastigheter. Vi ska titta på begreppet fast egendom och definiera det, en så kallad legal definition. Och fast egendom, det är viktigt att definiera, inte bara för att vi ska förstå vad fastighetsrätt är, utan för att vi också ska förstå vad motsatsen till fast egendom är, nämligen lös egendom. För det är ett begrepp vi använder i väldigt mycket andra delar i den här kursen. Sen så tittar vi också på ja, såklart då, lagstiftningen kring fastighetsköpet. Det är en väldigt viktig del utav fastighetsrätten, det här med rättigheter och skyldigheter vid köpet. Och sen tittar vi lite grann på fastighetsägarens rättigheter och skyldigheter, men absolut inget heltäckande, utan lite grann sådär så att vi får hyfsat koll på det som jag kanske tycker är det mest relevanta. En liten kort introduktion då till vad det blir här. I denna lektion så lär vi oss då följande. Ja, första. Vad handlar fastighetsrätten om? Och där tittar vi då på en legal definition av begreppet fast egendom. Och då tittar vi på begreppen fastighet, fastighetstillbehör och byggnadstillbehör. Det är nämligen så att när vi har definierat fastigheter, fastighetstillbehör och byggnadstillbehör, ja, då har vi hela definitionen utav fast egendom. Så det ska vi börja med alldeles strax. Vi ser någon slags tidslinje som byggs upp här nere också. Den kommer följa oss igenom lektionen sen. Det andra vi ska göra är att vi ska då titta på kanske den mest omfattande delen av den här lektionen, nämligen köp. Reglerna vid köp av fast egendom. Eller när man överlåter fast egendom, men köp är kanske det vanligaste. Och jag har valt att lägga mycket krut på det för att det här är som sagt en av de största privatekonomiska investeringarna vi gör. Men också om man nu tittar på den här lektionen i syfte att förstå fastighetsrätten inom affärsjuridiken. Om det nu är därför man tittar på det här så är det också så att det ofta är en väldigt stor investering för företagen när man skaffar sin fasta egendom. Och då tittar vi på vad krävs av ett avtal om köp av fast egendom. Köpehandlingen kallar vi det avtalet, eller de avtalen som det faktiskt kan handla om. Vad krävs då för att det ska vara giltigt? Det vill säga, finns det några så kallade formkrav? Det här begreppet känner ni till, det har vi pratat om innan. Formkrav. Och vad ska man som köpare respektive säljare tänka på inför en fastighetsaffär? Ja, det är ju jättemycket såklart. Kan inte ta upp allting, men lite grann. Bland annat så ska vi prata om vad säljaren har för liksom ansvar i det här. Vad måste säljaren säga? Vad får säljaren inte göra? Och vad ska säljaren göra? Och också, vad ska köparen göra? Vilka undersökningar utav fastigheten måste köparen vidta? Och slutligen där då på det här med fastighetsaffären. Om det är någonting som går fel, om köparen inte är nöjd, kan köparen då på något sätt klaga på affären och kräva någon slags kompensation i efterhand sen? Någon form av åtgärd. Om det är så att det är något fel på fastigheten. Och då tittar vi på vad kan ett fel vara? Och vad måste man då ha gjort för att man ska kunna få någon form av åtgärd, någon form av kompensation för det här felet? Och sen tittar vi lite grann då på det här med fastighetsägarens skyldigheter. När man väl äger sin fastighet, vad ska man tänka på då? Tittar vi lite på begreppet lagfart och vi tittar på rättsförhållandet mellan grannar. Hur ska jag bete mig mot mina grannar och så vidare. Och lite om begreppet bygglov, men inte sådär väldigt mycket, utan det kan man fördjupa sig mer i om man vill också. Så, det var introduktionen till den här lektionen. Tre steg där det kanske är så att ettan och tvåan är de mest omfattande, tänker jag nu i alla fall. Får vi se vart det ta vägen det här.